Och välkomna till ett väldigt mycket regnigt Kungälv. Men jag har nu kollat väderprognosen och det ser ut som att i nästa vecka ska det äntligen komma sol. Tror vi på det, Chloe? Nej. Men jag tror på det. Idag ska vi göra en ganska rolig video. För vi ska nu åka och hämta upp, eller först ska vi till hästarna för det spöregnar. Och sen så ska vi åka och hämta upp Hailey. Sen ska vi åka till Kungahälla för vi ska gå in på normal. Och så ska vi shoppa allt som är känt på TikTok. Okej, kanske inte allt. Men vi ska handla saker som är kända på TikTok. På en sån här lampa. På normal. Som en sån här lampa. Som man kan se stjärnor på uppe i taket. Okej, kanske inte allt. Men vi ska... Sån här snygg smittspegel. Ja, vi ska se. Vi ska i alla fall gå in på normal. Så ska vi plocka ut lite saker som är kända på TikTok. Och visa upp dem, tänkte vi. Skoj, va? Ja, men då är det såna hyllor som det är TikTok-märken på. Ja. Lite skoj. Nu blir du glad. Nej. Chloe sur på mig. Men. Alltså det är så bedrövligt väder ute. Så jag tror att hästarna... Jag behöver ingen jacka på kungarna. Nej, det behöver jag. Jag ska ta in hästarna så jag behöver jacka på mig. Hoppa in i bilen. Nu kör vi. Berättade vi precis för Hailey. Men man kan inte ta en sån här Hailey. Nej. Det kostar pengar. Ja, men jag kan inte alla. Det tror jag säkert att du kan. Nej, men nu så har vi hämtat upp Hailey och vi ska gå upp och åka upp till normal och kolla lite, vi ska köpa allt. Jo, köpa... men vi måste i alla fall ta en korg. Men det är tävling på TikTok. Mm. De i alla fall, de gör så här att man ska försöka ta upp massa grejer i famnen på en minut. Då ska man hålla bara, och så ska man bara hålla i den. Vi har spara. Och slösa. Men alltså, det är helt rätt, Hailey. Men det kan vara roligt. Kan det vara rolig video? Jag bara slösar och Hailey jag tänker spara. Så här. Kolla här. Kolla här. Om jag till exempel. Kolla här. Vänta, låt Hailey berätta först. Betala först. Berätta. Tänk så här. Om du till exempel, Chloe, köper lösnaglar. Och du har på dem i en dag, går rider, uffa, de alla flyger av. Och de kostar liksom 50 spänn. No. Nej, det funkar inte så. Men jag har inte fått på det här på TikTok. Mina, som här. Kolla här, det här vill jag ha. Populärt på TikTok. Alltså jag får nästan lite på mig. Men sådana här är ju användbart också. Ni går ju runt såhär. Lite populär och vilken tatt på. Det är bra att du håller. Vi ska inte ha allt. Vi ska ha... Sådana där måste vi dock ha, sådana där pinnar. Sådana här? Men det är inte populärt på TikTok. Jo, det är det. Oj. Jag sätter massa i håret, va? Ja. Men det är skitlockigt. Okej. Okay. Fast kanske inte vi får lägga den där. Vänta, curl. Vi har redan sådana, ja. Jag tror så här också. Att de sätter upp populärt på TikTok. Då köper alla. Så innan inte ens ska få bli populärt på TikTok nu. Men det blir det för att det ska vara populärt. Ja, var den inte det? Populär. Nej. Jag hoppas att smink och sånt är populärt på TikTok. Sådana här naglar, men det står inte till populärt på TikTok. Där står det någonting. Vad är det för någonting då? Eyelash. Ja, nej, det där vågar jag inte använda. Vad är det för någonting? Jag vet inte. Ja, det är ett sånt ögonfransier. Det kanske åker av. Vi har ett bra ögonserum. Populär, det är de. Ja, men de var i början så stod det populärt. Titta, här är det. Här är populära hyllan. Den här är jättekänd. Är den det? Men jag tycker inte den luktar så gott. De här är jättekända. Nej. De här kan vi ta oss och testa. De, om man har sin baby. Ja, nej, men om man har babyhår. Men, så jag här. Gav det som ett förslag sa du. Nej, håret kommer åka av då. Men kolla här. Man har babyhår. Om man har babyhår eller man typ har en tofs här. Ja. Så kan man dra upp det som sitter där. Så sitter det fast där sen. Okej. Okay. Jag vill ha en hot shot. Men har vi ingen sån hemma ju? Hot shot. Jag tror vi slängde sig. Men ja, just den, det. 169 spänn. Det är bra att du är den ekonomiska i sällskapet. Vad är det här för någonting? Och den, vet du vad, Chloe? Den här kan man ju köpa, men jag tycker att det var lite faktiskt mycket pengar. 378 för den. Vi har något liknande hemma. Nej.
Men det här är populärt på TikTok. Nej, jag tror faktiskt inte. Men mamma, får jag nästan här om man ligger i skum? Va? Vad sa du? Står ni i badkaret, slänger man i skum och så trycker ni efter så spyr den. Det är äggkulan. Slime-ägg står det ju. Ja, så äggulan åker in. Så om man bara ska ha äggulan. Eller äggvitan. Ja, det var väl kanske lite onödigt. Jag säger bara i kameran. Här var det vita mammas boob-mask. Boob-mask, ja. Om vi har en sån här i badet, vet du vem som kommer gå och sno den då och springa iväg med? Nej, jag tror katten. De här, den då? Ja, den här. Ja, men jag måste ta det chill, ja. Verkligen chill. Men jag förstår inte, buttmask liksom, ska man ha rumpmask? Om man ligger på magen då har den liggande rumpan. Liksom. Det är en rumpmask. Ja, rumpmask. Det står assmask. Nej, buttmask. Men det är samma sak. Det är så oklart. Här köpte vi min superrengöring. Men hallå. Ja. Mamma, det här är en sån här hållbar. Ja, just det. Som man kan ha flera gånger. Mamma. Det här har jag sett väldigt många ha just nu. Vet du vad det här är? Men det är en sån där som man tar bort såna prickar. Sån där? Nej, man tar bort finnar. Den kommer ju dyka upp garanterat på populärt på TikTok. Man tar bort finnar med. Man suger upp pormaskar och sånt. Mamma. Ja. En sån här? Ja, man tar den så här och så trycker man på den så den gör så. Och då så kan man ta bort smink och så med. Okej, okay. Men den är inte populär på TikTok? Nej, jag har också 25 spänn. Ja, men det är ändå okej. Okay. Exakt, Hailey, du är så. Och då kan vi göra så här då. Ja, men en sån har titta vi, Emma. Titta här då. Den här kostar 36 spänn. Den här lilla grejmojen för så går sönder. Kostar 45 spänn. Ja. Ja, vad är det? Massage? Dra den. Nej, aj, aj! Den kan dollan få. Är hon en svan? Nej, dollan vill ha en unikon! Åh! Jag upplever också att den får mig inte lukta så gott bara. Vänta, mamma står här. Och står i papperskorgen. Så tvingar du rakt fram där. Okay. Så att den är här. Så ser jag mig här. Och så går jag ner. Hej då, nu går jag ner i källaren. Du är så skojig, Chloe. Vad hade vi gjort utan dig? Deo. Den här Pearl Beauty vill jag ha. Men jag måste också ha en Deo. Jag tar en sån här. Jag gillar inte dem. Nej. Jag vill ha en sån här med skum. En skum? Nej, en sån här. Du kan få min. En vadå? Min sån sprut. Du har spray där. Men en sån. Ja. Den är mycket mindre plast. Som är liten, som är lättare att hålla i. Uh-huh. Jag håller en sån som är jättesvår att hålla i. Ja, jag tror inte det finns här. Jag ska i alla fall ha den här. Men då tar jag den. Ja. Luktar den. Luktar du? Kan du ha, men du, här fanns det lukt. Mm. Men då kan jag ha de små, ja. De stora. De är också populära på TikTok. Men då byter du ut dem. Det är inte alls jobbigt. Så man liksom doppar dem i vatten. Mm. Och så blir de en handduk. Mm. Som man kan tvätta händerna med. Och jag antingen. Som man kan ha i sitt egna rum. Ja. Och så kan man så ta dem bort det med smink. Ja, okej. Okay. Ja, men ta en sån där. Du är så nöjd, säger det, Eli. Undrar varför inte hundarna får någonting populärt på TikTok? Hade de inte velat ha ett ben eller något? Kolla, de här tror jag de hade gillat. Eller de kanske.
Det är nog populärt på TikTok. Nej, det är det. Undrar varför inga sådana här saker är populära på TikTok. Men de här var, det stod en skylt här för en vecka sedan. Alltså? Ja. Man lägger dem i toaletten och man tar sådana här olja. Nej, man kan också ta bort så här smuts från så här, du vet, käkre eller ansiktet, så snokrämmarna på hästarna. Aha. De blir så här gräggiga. Mm. Om man tar vatten och så gruggar man så går det bort. Okej. Men gud. Såna här borde vara populära på TikTok. Nej, de luktar äckligt. Ja. De har tyckte om att stallet. Och det är ju bra. Här är kul. Här är liten. Ja. Ah, kolla vad bra. Där var de. Det var för det var resekit här. Det är bra när vi ska till Kroatien sen. Ja. Eller? Du, lägg inte din mobiltelefon nu, Chloe. Vi ska i Kroatien i sommar. Du behöver liksom inte köpa saker än. Oh my god, kom mamma. Mm, det luktar gott. Skola tuggummi så vi får i skolan. Så jag måste bara... Ni får inte ha tuggummi i skolan. Nej, vi går hem från skolan. De kostar bara 14 spänn. Ja. Och det är tre stycken så här rader i. Mm. De är rader. Slay. De är så jävla gud. Men då får jag också köpa en annan mat. Den här lilla då, mamma. 10 spänn. 3 kronor. Vad är det här? Jo. Jo. Jag gillar såna här tefat. De är här. Nej, de är här. 10 kronor. Ja. Mamma, ska du lite? Jag borde vara kända på det. Men så där, egentligen ska man ta så här många så att man har. Mm. För att när det tar slut, då får man tillbaka. Nej. Hur gör den? Okay. Den här är bra. Den borde vara populär. Mm. Den använder jag i mitt hår. Ja. Då får vi gå och kissa. Det gör jag inte alls det. Du är en liten skitugge. Eller pinglan också. Vad är det? Eller till bebisen. Nej, vi behöver ge den en nappflaska. Hon får tvingas äta, annars får hon ingen mat. Nej, men det är faktiskt sant. Man måste ha det. Hon kan få en napp och suga på. Det kanske hon gillar. Det är några grejer från TikTok. Känns jag på en TikTok. Det där har vi provat, Heidi. Pling, pling! Nej, det är kul, jag ska gå och ta en fika nu då. Kan jag. Ner på tentret! Jag kan faktiskt inte ens bära den här. Bär den. Har du bitit av dem allihopa? Mm, de rosorna, kolla de rosorna, eller de där. Luktar den gott? Mm. Det är tråkigt att de inte håller så länge. Nej. Chloe, oj vad fint. Oj, vilka hopp och skutt. Twerk, twerk. Gud vad gott. Jag ska inte köra. Chloe, va? Mysigt. Hur går det? Bra. Jag ska köra Chloe till Lilly sen, eller till Lovis sen. Du kanske vill åka till Lilly? Man ska rida. Nej, jag vill rida Calypso. Mm, ja, dollarn kan rida också. Vi kan kolla sen vad vi känner för. Fick ni shoppat lite annat också? Lite från Gina Tricot. Ja, Gina. Nu ska jag köra dig till Louise och vi ska hem och fixa och dona hemma. Det är så dåligt ljus. Det är så här... Inte hålla på. Vad är det som ska pussa mig? Nej, nej. Lilla, lilla, lilla. Hej, läs så. Garage. Ska vi ge dig. Jag har köpt känd från TikTok. Det är så här. Så här. De är från Lindex. Puppisar! Ja, men de har köpt det till julklapp.
Ja, men det fick jag också samma. Sjukt onödigt. Nej. Ännu mer idéer så tycker jag till sig själv. Ännu mer såna. Det här fattar. Ska vi slänga den här eller? Nej. Fick hon köpa en sån handduk? Ja. Hon drog exakt samma argument som hon drog till dig. Mitt argument, motargumentet var att vi kan inte köpa en sån för den handduken kommer bli skitäcklig. Torka sig med. Sen har jag köpt massa tuggummi. 14 spänn kostar den. Så jag har tagit andra. Chloe köpte hubba-bubba som är skitäckliga. Hundäckel. Ännu en hubba-bubba. Jag köpte en deo. Stor deo. Sån här som jag liksom tar. Så här. Och som jag då har en tops så vill jag få bort den. Så här ser vi. Så gör jag så. Så gör man. Jag har förklarat om det är typ, om man gör en topp så det är typ några strån som sticker utanför. Du kanske kan kamma skägget med det. Det klippar man i alla fall. Gillar du inte fluffet? Jo. Alltså, är det inte så att den här videon som jag och Chloe gjorde med när de var går superbra eller? Jo. Eller den går inte så bra för att folk har inte, men det var väldigt många som skrev och tyckte det var roligt att du var med. Den kanske blir viral snart. Vad är det för någonting? Det är ovanligt roligt. Jag vet inte, Chloe köpte. Den där hängde jag inte med när hon köpte. Men hon smyger ner saker. Man måste vara uppmärksam när man har... Låt den vara, Hailey. Jag måste smaka. Nej. Det är Chloe. Det är Chloe. Hon tog ett tugg med mig. Ja, lite skillnad. Hon är jätteledsen när hon öppnade hennes grej. Hon köpte en sån här. De är äckliga så de blir goda de här alltså. Ja, jag vet. Det ger det. Det är typ som frigolit i munnen. Ja. Hallå. Ja. Sen köpte vi sån här. Chloe gjorde. Mamma go. Och sen, kolla här. Det här är inte så mycket, det är så snyggt liksom. Du är de byxorna med jättefina. Och du har varit på kikare också. Det är upp en ljus. Men jag vet, ja. Nu ska vi testa de här. Mm. Backa, backa. Gina Tricola. Mm. De var jättefina. Hejdå. Jag älskar dig. Och den här köpte jag också på Netflix. Och den här med. Åh, oh, den fina trean. Jag måste också testa. Japp, det får du göra. Den var ju superduper fin. Sluta spela cool. Det är ingen som tycker du är cool. Åh, oh, nu är det dags att avsluta den här lilla mini-videon. Det är ju ingen vlogg direkt. Utan det var ju en midi-video. Men jag tyckte det var kul. Och framförallt så tycker jag att det är väldigt roligt med en butik som normal. Jag har nog underskattat den lite. Generellt sett. För att den har funnits på Kungahälla ganska länge. Men de har ju väldigt mycket bra saker. Och framförallt så är väldigt mycket saker billigare än i andra butiker. Kanske inte allt. Sen ser de hur roliga det här med TikTok-trender är ju väldigt spännande. För att där kan man ju se hur mycket makt typ influencers har. Visst är jag snygg på tal om influencer. De här rullningarna man gör med de här banden i håret. Hur saker kan bli virala tack vare att någon lägger upp någonting på typ TikTok som kanske inte har blivit viral annars. Skitsaksamma, väldigt kul. Men jag tänker att vi kan göra fler sådana här videos här, där vi går in på normal och shoppar TikTok-trender. Är du taggad för tävling? Visst sjukt snygga du är. Det roliga är att imorgon ska vi spöra in det, så allt det här kommer vara för jävligt till imorgon. Men skitsamma. Jag kommer gå väldigt bra. Du ser ut som prinsess Leia i, vad heter den? Star Wars. Men du måste gå och lägga dig, klockan är typ 10:30. Vi ska åka till Ljungby imorgon, jag och Hailey. Kan du hålla mig i hand? Åh, du är så dum. Vi kan inte klara, vi går och lägga dig, god natt. Love you, älskar dig, ses imorgon. Imorgon åker jag och Hailey till Ljungby och sen så kommer vi ställa upp i Halmstad hos några kompisar. Eftersom att Pinglan alldeles strax ska föla så får Robin och Chloe vara hemma och passa henne. Men hon ska gå i skolan först så åker vi direkt efter skolan. Just för att det är väldigt viktigt. Love you! Viktigt att vara i skolan. Och sen är det jag och Hailey och Calypso som åker. Men tack för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att tumma upp den så blir vi dunder glada. Och så ses vi snart igen. Puss, puss. Hejdå.